Ja, just det. På min färd norrut mot Smögen tog jag ett stopp här vid Munkedal på några timmar. Bilen var parkerad här på Rastplats Saltkälla och nu skulle jag testa Maltes stig. Maltes stig är en cirka 5,5 km lång grusad gångstig runt Rödberget vid Örekilsälvens mynning. Med andra ord, perfekt för en bensträckare. Jag valde att gå stigen mot sols. Då var den tråkiga biten avklarad snabbt. Och jag kunde gå och njuta av all vacker natur resten av vägen. En bänk. På den här sträckan ut med Örekilsälven finns det två stycken vindskydd med grillplats. Och bänkar att sitta och vila på, ja, det finns överallt. Här i åbackarna på västra sidan av Rödberget var det lummigt och grönt. Och där ute ser vi Lenas holme. Nej, nu väntade Nisses kulle med utsikt över Örekilsälvens mynning och Gullmarsfjorden. Ja, det var Nisses kulle och utsikten det. Vid foten av kullen finns grillplatsen ni ser i bakgrunden. Nere på stranden var jag ensam. Ja, och så den där vita svanen. Hör ni vad lugnt och stilla det är? Det är bara tillfälligt. Det stod inte mitt namn på någon av bänkarna, så jag kunde inte med och sätta mig. Det är många som donerat pengar eller sponsrar Maltes stig, om man ser till alla namn på bänkarna. Då hade jag passerat båthamnen och långt där borta ser man husen vid Saltkällan, där jag skulle vara om ett tag. Här vid Saltkällebäcken lämnar man rundslingan och det blev att gå samma väg fram och tillbaka ner till parkeringsplatsen vid Saltkällan. Och så här såg den parkeringsplatsen ut. Ja, där var jag. Nu hade jag bara resten kvar och det var inte långt. Det blev fin natur helt tillbaka till bilen. Och trots min medfödda negativa inställning till grusstigar så diggade jag Maltes stig.